Hej, jag heter Dan Wierdefalk och jag tänkte ge dig tre användbara tips för bättre design i dina presentationer. Så tips nummer ett. Använd stor stil, gärna i fet stil också. Var inte rädd för att ta i. Den här rubriken är för liten. Den är fortfarande för liten. Så där ja. Våga gärna ta i. Var inte rädd för att det blir för stort. För det blir det inte. Om det du har att säga är viktigt, så visa det också. Liten text kan uppfattas som mindre viktig. Åhörarna ser bättre om texten är stor. Och du tvingas ju också korta ner de orden du lägger ut i din presentation. Och det är bra. Så här gör du. Använd verktygen för stora och förminska text istället för att välja storlek efter ett givet nummer. Tips nummer två. Använd enstaka ord och mycket rymd. Ett bra sömnpiller är att ordagrant läsa den text som du redan har skrivit i din presentation. Det får alla andra att vilja försöka hänga med på samma ställe i texten och du läser. Och det kan få följden att åhörarna missar det du egentligen vill säga. Den är fortfarande för lång. Försök kapa så mycket som möjligt. Nu finns det inte mer information på skärmen än vad alla andra hinner läsa och ändå kunna koncentrera sig på vad du säger. Kapa ord tills det verkligen inte går längre. Och vad menar jag med rymlig? Jo, det ska finnas mycket rymd runt dina ord. Samtidigt som du har stor och fet text ska det kännas som att det finns plats för orden. Det kan tyckas motsägelsefullt, men tänk på gigantiska planeter i en ändlös rymd. Ta en titt på TED.com. Alla populära föreläsare använder få ord och mycket rymd. Och så här gör du. Se skärmkanten och dina stora ord som magneter som alltid vill bort ifrån varandra. Välj tom layout när du skapar nya blad och använd istället infoga textruta. Klicka på textrutans kant och flytta det gärna med piltangenterna för att få bättre styr och koll på hur det ser ut. Tips nummer tre. Använd harmoni i färgerna och mycket kontrast. Här har vi för liten skillnad mellan textfärg och bakgrundsfärg och det kan skapa irritation för att man helt enkelt inte kan läsa vad det står. Datorn blandar färgerna rött, grönt och blått för att kunna visa alla tänkbara nyanser. Och de första datorerna blandade standardfärger i 100% mättnad, vilket gav väldigt skarpa färger som tyvärr fortfarande lever kvar i många presentationer idag. Jag kallar dem för huvudvärksfärger. Var inte rädd för att använda färg, men gärna lite mindre mättade. Färgkombinationer som ger bra kontrast är till exempel svart på vitt, orange-gult på svart, vitt på svart, eller vitt på andra mörka färger, eller vit text i stora bilder. Tänk på hur olika informationsskyltar ser ut. De är designade för att du inte ska missa information. Utseendet på dem sammanfattar egentligen vad jag har sagt. Text som är stor och fet, enstaka ord med mycket rymd och färgrika kontraster i harmoni. Så här gör du. För att få hjälp med att hitta bra färger, gå till color.adobe.com. Där kan du hitta en färgskala som du tycker om och klicka på den. Sen klickar du på settings-ikonen för att se färgvärdena. Skriv ner de färgvärden som finns vid RGB. Och så matar du in de här i PowerPoint under fler färger och valfri för att få exakt samma färg. Till sist har jag gjort ett par exempel som kan vara bra för inspirationen. Ja, det står mitt namn på dem, men jag visste inte vad jag skulle skriva för någonting.
Här kan ni i alla fall hitta bra exempel på, i alla fall som jag tycker, mycket tydligare och bättre design i dina presentationer. Till. It's amazing.